God morgon, kanon. Det är fredag idag. Jag tänkte säga så här. Igår fick vi se en film när jag hade startat upp en snöslunga som har gått, eller gått en stått i många år. Det som var att det sitter en spak på vissa av dem där, som är för att lägga i och ur driften. Så man kan ha motorn igång och man kan hålla på och mixtra och ändra redskap och grejer fram. Men kan inte få grejerna rotera. Den hade jag ju missat. Och nej, man kan inte komma ihåg allting. Men efter en felsökning på närmare en timme så hittade jag i alla fall den där spaken. Och kunde konstatera att den var ju då för att kunna rulla maskin fram och tillbaka utan driften. Så det var ju fixat. Sen har jag fått frågor om varför jag inte gör någonting eller besvarar frågor om kriget med Ryssland och Ukraina. Det är helt ointressant för mig. Därför gör jag ingenting om det. När man ser sånt där så finns det massvis med både sann och falsk information på YouTube. Och så länge som det inte går att bena ut, eller YouTube inte heller vill bena ut vad som är sant och vad som är falskt på YouTube om det där, då skiter jag i. Däremot kan jag säga att EU har ju anammat med dem, så att Sverige får sänka energiskatten på bränsle. Däremot så undrar jag vad fan de har fått till för nivåer. Sänka energiskatten på bensin med 3 kronor, men man sänker bara 1 krona på diesel. Alltså, de har ingen aning om vad som vad dieselmaskiner används till. Alltså. Det skulle vara tvärtom. Det där är ju för att gynna stadsfolk. Rätt igen. Det är ingen landsbygdsvänligt. Och vore jag regeringen sittandes där i, då skulle jag säga, hörrni, det här, det vänder vi på. Och sen inför vi det här på basis. Så det här, det ska vara varje dag, varje år. Det är en konstant sänkning. Sen ska jag ta bort mer saker. Dieseln ska ligga på 20 spänn, inte en krona till. Då har vi en landsbygd som funkar. Vad som är fascinerande är att KI, konstitutionsutskottet, de vill ju ha då, eller konstitutionsinspektionen vill ha regeringen att tala om när ska hushållens bidrag komma och sänka elpriserna, medans Riksbanken, de vill inte hjälpa folk. För de tycker att det påverkar inflationen. Då kan man väl hävda. Jag kan tala om för Riksbanken vad som kommer att påverka inflationen mycket värre. Och det är personliga konkurser. Ja.
Men det... Det skiter man i. Och jag står och handmjölkar fortfarande. För att... jag har inte haft tid att slipa klart locket än. Det ska bli... Nu har jag lagt krut på att försöka få undan maskiner istället. Jag har lite hispig på fötterna idag, Bella. Men... var så säker. Att vi kommer inte ha råd med det här. Oavsett. Jag går och hämtar lite havre åt geten som blir nöjd så kan mjölka klart. Så får ni ha en bra fredagsmorgon så syns vi säkert sen. Tjock.